Gå med i min Discord-server för att få notifikationer när jag har laddat upp en ny video eller när jag har börjat streama. Du kan även använda kanalen Hitta vänner för att hitta några fler att spela med. Glöm inte att läsa igenom reglerna när du har joinat. Välkommen till min Discord-server.